Lägre arbetstempo och inte kan göra allt som alla andra kan. Men det är, ju själv, alltså det är ju självklart att jag inte kan det när jag sitter i sol. Mm. Det är ju, men det är, som, det är som han också sagt bara för att man har ett lägre arbetstempo också så är man ju inte oduglig i arbetslivet. Emil Hellqvist fyller snart 22 år och vill ha ett jobb. Sedan fyra år tillbaka sitter han i rullstol och både läkare och försäkringskassa bedömer att han är fullt duglig att arbeta. Men Arbetsförmedlingen i Kalmar sätter stopp. För Lidea, så kallar det utredningen som de har gjort nu och bedömning så är jag totalt värdelös i arbetslivet. Och jag, kan inte, jag platsar inte i arbetslivet. Och, ja. Emil har under längre tid praktiserat på en Ica-butik och har gett flera förslag på arbeten han kan utföra. Men Arbetsförmedlingen säger att han inte platsar i arbetslivet. Jag säger inte om jag inte hade velat jobba, men nu vill jag ju liksom ha ett liv. Lever leva hos socialtjänsten? Visst, det är bra att de finns, men alltså, det är inte ett kul liv liksom, att sitta på existensminimum och få liksom, skrapa ihop allting för att överleva en månad. Det är, det är inte så jävla kul i längden.